Okej, nu ska jag bara klappa en gång så att vi synkar de här spåren. Så. Proffs. Ja. Nu har vi ett gäng frågor till dig här. Ja, inför detta då. Vilken eller vilka egenskaper hoppas du att Louis kommer få från Nico? Från Nico? Ja, men det är ju egentligen samtliga egenskaper. Alla egenskaper är ju fina på sina sätt, men hennes omtänksamhet är ju det bästa med henne. Hon bryr sig om alla människor så extremt mycket. Och det är, ja, det värmer. Det är en fantastiskt fin människa. Och att hon tar ganska enkelt på livet. Gör hon. Det är inte så allvarligt. Så det är väl det jag kanske då helst vill att Louis får med sig. Men allting är ju fint. Vilka egenskaper hoppas du att Louis inte kommer få från Nico? Ja, med tanke på att alla då är fina, men om vi ska välja ut någonting så är det väl... hon är ju lite disträ, det känner hon ju till själv. Så det är väl den förmågan då, eller egenskapen som kanske vi kan tumma ner en aning om det går. Vem ringer Louis första gången han blivit för full? Första gången han blivit för full? Ja, det ska ju inte spela någon roll, men jag vill gärna att han ringer mig faktiskt. Och vem kommer ta blommor och binsnacket? Det blir ju jag. Det är ju en grabb är det ju. Så att, jag måste ju lära han alla mina konster. Just det. Hade rört en flicka, hade rört Nico på att ta det. Men Louis tar ju hand om. Kommer barnet föredra chubby chick inredning eller designmöbler? Det blir garanterat designmöbler. Nej, men vi har hittat en bra blandning nu mellan design och chubby chic. Så det blir väl nog en tredje. En blandning. En blandning. Hela havet stormar. Tack. Kommer Louis föredra mysiga hemmakvällar framför Idol eller dricka bärs med boysen? Det här ska då vara skillnaden mellan oss två då. Att jag dricker bärs med boysen och ja, bakom. Nej, men vad fan. Nej. Han kommer ju garanterat föredra mysiga hemmakvällar med Idol i tv-soffan med sina föräldrar. Det kommer han göra. Hur tror du att du, Martin, inom parentes, kommer reagera under förlossningen? Förhoppningsvis ska jag ju inte svimma, det har man ju hört folk som gör, men ja, jag förhoppningsvis då så ska jag ju vara supporterande och hålla hennes hand och bara lugna henne, få henne andas, men jag tror att jag kommer vara ganska nojig, orolig att allting inte ska gå som det ska. Men jag får försöka hålla tillbaka de känslorna så att hon ser igenom mig. Jag får spela lite cool. Tror ni Louis kommer vara morgontrött eller kvällstrött? Morgontrött eller kvällstrött? Inget av det, skulle jag säga. Jag tror han kommer vara pigg på både kvällen och morgonen. Om Louis fick ett alter ego, ja. Vilken känd person önskar du att han skulle efterlikna? Oh, shit. Okej, det som kommer först då. Det ska ju vara en person som ser bra ut. Det ska vara en trevlig människa. Ja, men då kör vi på Henrik Lundqvist. Snyggt. Det var alla frågor. Härligt. Tack Martin. Tack själv. Tack.